Upsir. Upsir. Att komma. Att komma. Att tänka. Att tänka. Att titta. Att titta. Att vilja. Att vilja. Att ge. Att ge. Att avvända. Att avvända. Att hitta. Att hitta. Att fråga. Att fråga. Att jobba. Att jobba. Att gå in. Att gå in. Att känna. Att känna. Att lämna. Att lämna. Att ringa. Att ringa. Att springa. Att springa. Att gå ut. Att gå ut. Att vara. Att vara. Att gilla. Att gilla. Att göra. Att göra. Att säga. Att säga. Att förklara. Att förklara. Att höra. Att höra. Att gå. Att gå. Att veta. Att veta. Att ta. Att ta.